Augustpriset 2016 i kategorin Årets svenska fackbok tilldelas Gutenberg Galaxens Nova av Lina Burton, Albert Bonniers förlag. Böcker ska vara tunga, men det här är underbart roligt för att jag har ju skrivit en bok om böcker som bygger på hundratals böcker och som visar hur viktiga böcker är med sina nyanser och som en av de främsta förkämparna för humanismen i en tid som väldigt mycket liknar vår. Så det här gör mig glad av så många skäl. Tack. Grattis.